Det är jul, det är vår dag.
Yeah.
rensa fisk! Alla rensa fisk! Yeah.
för solen i Borås. Akta er för solen i Borås. Solen i Borås. Solen i Borås. Akta er för solen i Borås. Ja, det är möjligt att man gör någon ändring där. Thank you.
Yeah.
ganska färdig jul. Man måste stöka. Hej hej. Det här anfallet körs sedan 2001, ah, ja. Eller 2002.